Vill du ta en tur? Karin har någonting som jag är väldigt, väldigt nyfiken på. Det är sex. Oj. Jag har ju försökt ta initiativ till sex. Det händer ju inte så ofta. Det var en utmaning. Det var en utmaning. Har du dejtat sex kvinnor? Ja. Det är en bra start. Otroligt tacksam. Jag vill börja med att fråga Ann-Louise om du är sugen på sex. Ja. För det är det som ska hända nu. Vad han baserar sitt beslut på sen, det är svårt att säga. Det är sex. Men det var också en positiv överraskning då. Ja. Du skulle beskriva Mats. Vem är han i dina ögon? Ja, det är en person. Så hur har du tänkt? Ja, nästa så skulle jag vilja fråga... Agneta då? Garnett, dina intryck så här långt? Ja. Karin? Jag har växt faktiskt. Nästa tjej så skulle jag vilja fråga Johanna. Ja, du vet ju redan svaret. Ja, det är ju så. Då har vi en kvar. En kvar. Som ska få följa med till gården. Men jag skulle vilja fråga Linda. Om... Min tur att få egen tid? Ja. Har du tänkt? Ja. Den här dagen har ju varit betydelsefull och jag är väldigt glad att jag fått den här möjligheten att få det. Linda. Men eller hur? Som sagt var, det har inte varit enkelt. Superfina tjejer. Fast tack för pratstunden. Jag har bestämt mig.